Nu ska vi titta på hur man ritar ut grafer för olika typer av samband och hur det sen hör ihop med ekvationer. Vi börjar titta på en sån här där vi har x-axeln har vi vikt och på y-axeln har vi kostnad. Och då har vi använt bokstäverna x för vikten, alltså för i kilo, och kostnaden bokstaven k, och det är i kronor. Och om vi lägger upp det här första exemplet, där har vi en kostnad för, där vi kan se för ett kilo så kostar det 20 kronor. Vi går in och tittar där. 2 kilo kostar 40 kronor och så vidare. Så man ser att det ökar. Och det här kallas för ett proportionellt samband när det ökar på det här viset. När det börjar nere vid origo och ökar med en rät linje. Och om vi tittar på den här så är det också en rät linje, men här börjar ju på 30, så det betyder att kostnaden börjar på 30 oavsett om man har köpt något eller inte. Och sen efter kostar varje kilo 10 kronor extra. Och den här gröna formen för den kan man skriva k är lika med 20x. Alltså kostnaden är 20 kronor gånger antalet kilo. Så om det är 1 kilo så är det 20 gånger 1 och det är 20. Och är det 2 kilo så blir det 20 gånger 2 och det är 40. Det kan man se här. 2 kilo, 40 kronor. Och för att komma fram till den här formen så gör man helt enkelt så att man tittar på hur mycket ökar den. Om man går ett steg på x-axeln, hur många steg går man upp på y-axeln då? Det är ju 20, va? Ett steg åt höger på x-axeln, då behöver man gå 20 steg upp på y-axeln för att komma tillbaks till linjen. Och det är därifrån det här 20 kommer ifrån. Det är alltså, man kan säga att det talar om lutningen på linjen. Då skulle vi kunna försöka lista ut vad den röda heter, vad den har för ekvation. Och då går vi ett steg på x-axeln och för att komma upp till linjen igen så måste vi ta 10 steg upp, alltså från 30 upp till 40 för att komma tillbaks till linjen. Så ett steg åt sidan, 10 steg uppåt. Det ger oss ju den här formen då. Att k, kostnaden är lika med 10x. För att för varje kilo kostar det ju 10 kronor extra. Men nu är det ju så att den här börjar ju inte nere på 0. Utan den börjar ju på 30. Och det gör att vi skriver plus 30 där. Så blir formen. Så att det här som vi lägger till, plus 30, det är var linjen skär y-axeln någonstans. Man kan säga var den börjar i det här fallet. Och eftersom den gröna började på 0, då har vi ju ingenting här. Vi ska gå vidare och titta på några sådana här tändsticksuppgifter. Här har jag ritat upp figur 1, figur 2 och figur 3. Och sen har jag skrivit hur många tändstickor det är i varje. Det är 4 i den första, 8 i den andra, 12 i den tredje och så vidare. Och det betyder att det blir 4 extra i varje jag sett. Det betyder att det är figur 10 borde då vara 40 stickor. Det ger oss den här formen att vi multiplicerar om stickorna, antalet stickor är y och figurens nummer är n. Så ska vi alltså multiplicera figurens nummer med 4 för att få antalet stickor. 4 gånger n. Och vill vi rita upp det här som ett samband så ser det ut så här. Vi ritar upp det vi har skrivit i tabellen. N, figur nummer 1 har ju 4 stickor. Och det är det jag har ritat ut där med pricken. Figur 2, 8 stickor. Figur 3, 12. Figur 4, 16. Figur 5, 20. Och så hoppar vi till figur 10 som har 40 stickor. Och då ser vi att det verkar bli att de hamnar på en linje. Och då skulle vi kunna dra en linje genom alla de här. Så ser vi att det stämmer faktiskt. Att det här är ju också ett sånt här proportionellt samband. Som börjar vid origo och som är en rät linje. Och det gör att vi också skulle kunna gå in och titta till exempel hur många stickor behövs det till figur nummer 6. Då kan vi gå in på sexan här och titta upp här och följa linjen bara och gå ut till y-axeln och se hur många det är. Så att ett sånt här samband kan visas på flera olika sätt. Dels som en bild som vi har uppe, som en tabell, som en formel eller om vi vill kalla det för ekvation. Och att man kan rita upp det i sånt här koordinatsystem. Vi tittar på ett exempel till.
de här figurerna med det här mönstret, då har jag gjort likadant att jag har fyllt i hur många stickor det är för varje figur och så har jag skrivit formen. Det ökar ju med 5 för varje ny figur, därifrån kommer den här femman i 5n och plus 2 är för att vi kan säga att vi har 2 stickor från början. Här 2 startstickor skulle vi kunna säga och sen lägger vi på 5 hela tiden för varje ny figur, men vi har alltid de där 2 i starten. Ritar vi upp det där på samma sätt som i förra, ser det ut så här. Figur nummer 1 har 7 stickor, figur nummer 2 har 12 stickor, figur 3 17 stickor, figur 4 22 och så hoppar vi till figur 10 som har 52 stickor. Och på samma sätt kan vi då göra en rät linje genom alla de här som kan visa det här sambandet. Här ser vi ju att den här räta linjen startar ju inte på 0 utan den startar på 2. Och det är därifrån den här tvåan kommer då i formen. Eller att det är 2 stycken startstickor skulle man kunna säga.